Hej allesammans, och idag kommer jag spela lite mer Minecraft på min server som jag egentligen skapat. Ja. Bara bygga något lite skydd. Det är inte från hela första början. Inte alls, som ni nog kan se om ni inte är blinda. Om jag bara ska bygga någonting så här typ. Ja, lite så. Fast de kan fortfarande skriva ner här. Och det är inte så skönt om de kommer på mig. Så kanske. Och så såklart. Ja, nu har jag byggt skyddet för natten. Ingen dörr än, jag vet. Men min arbetsbänk har jag här. Och inget trä såklart. Herregud. Emil då. Jag måste ju ha trä. Överleva någonting. Vänta nu lite. Is, ja. Tänkte väl det. Känns inte som det spanar några mobsen. Nu har jag en zombie. Nu, förlåt. Jag glömde också på ett litet spela in där, men sorry. Får massa sms. Call.se. Behöver lite sten, herregud. Har ingen sten. Okej, 4 räcker nog. Då kan jag behöva lite mer trä där. Jag vill skapa en yxa också. Jag vill bara ha ironet. Jaha. Mycket iron. Väldigt mycket iron. Skitmycket. Så länge. Det är ingen server som vem som helst kommer få gå in på, bara mina kompisar. Det skeleton. Jag kommer tillbaka när det är då. Okej, nu är jag tillbaka. Den zombie. Skeleton. Tja. Ja, ben. Nu hugger jag skit. Här är järn. Nice. Ja, det skämtar. Han har sett mig.
Det är inga inne än så länge. Noah, han kunde inte spela och... Eller vill, men han kanske kan. Jag vet inte. Nu kan jag ringa någon gång. Tackar. Och här är ett trä. Ekträ till och med. Som jag är ute efter. What? There is it. Kom igen. Def. Yes. Okej. Nu kanske jag behöver en massa mat. Herregud. Jag har ju hönor där och där. Men vad är alla? Hallå? Hörni. Creeper har ingenting. Mat. Här är massa hönor. Perfekt. Tack. Oh my god. Okej, en höna fan. Ägg kan jag få kyckling. Ganska bra början på min server i alla fall. Väldigt bra början. Tillägg, perfekt. Och bara de 2 blir kyckling. Då kan jag para dem och skit. Och så får de ett barn och så håller jag på så miljarder år. En till kyckling. Tackar, hur mycket mat har jag? Det är inte så himla. Jag behöver mer. I need more. We need 3. Jag bryter lite trä med min yxa. Jag 15. Inte tillräckligt för att bygga ett hus. Finns här. Vad är det där tänkte jag? Jag har 2 säpling så jag kan plöja till min källare. Jag ska ha. Skulle jag ju kunna. Det här är en bucket server då. Det är en kyckling. Ägg, yes. Bucket server då som jag kollade på en video hur man gjorde. Jag hade problem med Java tills jag eller pappa, det ser ut som vi gjorde så då så funkade det. Ja. Trä. Jag kommer inte lägga IPn i beskrivningen om ni trodde det. Sådär. Ja, jag kan hugga lite svamp. Varför skojs skull? Tackar. Vad är det här? Och sån här, då kan jag skapa svampstuvning, vad det nu heter. Tackar. Och så lever jag på det. Det skulle ju gå. Så hej då för denna video. Prenumerera gärna. Så hej då.